256 i Matte 2A och Matte 2B. 2B säger vux 24, 26 och Matte 2C 24, 19. En fiskare påstår att mellan längden x meter och massan y kilogram gäller sambandet. Y är lika med 8 multiplicerat med x upphöjt till 3 för gäddor. Vad väger en gädda på 60 cm? Alltså x är 60. Ska vi läsa y? Som vi har. Ja, nu då. Så har vi y är lika med 8 multiplicerat med 60 upphöjt till 3 centimeter. Är det? Nej, kilogram. Förlåt. Då blir det kilogram. Så har vi. Vår miniräknare behöver vi. Så har vi. 8 gånger 60 upphöjt till 3. Ser ni det? Jag följde bara den. Och den här miniräknaren är bra för det. Lika med. 60 cm. Det ska vara meter. Förlåt. Förlåt för meter. Så den här är fel nu. Ska vi skriva om det. Det ska vara meter. Det blev för mycket istället. Och 60 cm är samma sak som den här. Det är samma sak som 0,6 meter. Så har vi 0,6 istället. Upphöjt till 3. Okej. Då tittar vi en gång till. 8 multiplicerar med 0,6 upphöjt till, förlåt, 0,6 upphöjt till 3. Så får vi svaret 1,728 kilo. 1,73, ja, 28 för att vara exakt, kilogram. Är ändå kanske har skrivit någonting, men ungefär där. B. Hur lång var gammel gäddan på 6 kilogram? Nu ska vi titta. 6 kilogram, det är y. Här är y. Så har vi 6 är lika med. 8 multiplicerar med x upphöjt till 3. Sen dividerar vi. Det finns multiplikation, så dividerar vi med 8. Så får vi x upphöjt till 3. Och sen vi har, kan dividera det med 2. Kan dividera med 2. Så får vi 3 fjärdedelar. Och då skriver jag här nu då. X upphöjt till 3 är lika med 3 fjärdedelar. Sen upphöjt till för att bli av med den. En tredjedel. Och jag vill använda en tredjedel där också. Därför att allt det här är en ekvation. Så får vi räkna igen då. Så får vi egentligen x är ungefär kanske 0,75 egentligen där också. Vi använder som vi har skrivit parentes. 3 dividerat med 4 parentes. Upphöjt till parentes. 1 dividerat med 3 parentes. X. Och det ska vara 0,91. Så det ska vara ungefär 0,91. 0,91 meter är det. Så det ska vara ungefär 91 centimeter. Nästan en meter då.